Det enda jag vill ha är lite la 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 la. Det känns inte konstigt alls att pappas nya fru precis har fyllt 25. Inte konstigt alls. Men det känns väldigt skönt att de och resten av våra släktingar gått hem. Och i samma stund som dörren till vårt hus har stängts igen, då är det dags. Du ska dra på dig något bekvämt och viskar i mitt öra att du kommer strax. Jag kommer strax. Det får inte plats. Som jag önskar mig i jul, som jag inte sagt till dig. Vad kan det vara? Det är någonting jag vill ha mest av allt, det är en jätteviktig grej. Jag bryr mig inte om att du känner dig fel. Jag är själv lite småfel faktiskt. För här ska skjutas den är. Men ändå jag vill ha, det är lite